längre ner i andra spår också nummer 7, Baron Max. Så ser det ut när de har dryga halvvarvet till mål i Best Western Gustav Vasas lopp. 5 Love Vacans i ledningen under press nu av nummer 8 Calvados Zoneline. Med där bakom finns nummer 10 Dante Band. På gång i tredje spår nummer 7 Baron Max. De har mindre än 400 meter till mål nu. Det är övertag i andra spår för 8 Calvados Zoneline. Med där bakom nummer 10 Dante Band. Längre ut i spåren nummer 7 Baron Max. Invändigt nummer 5 Love Vacans. De kommer här in på upploppet. Nummer 8 Calvados Zoneline. Invändigt kommer 10 Dante Band. Längre ut i banan nummer 7 Baron Max. 7 Baron Max har ett litet övertag. 7 Baron Max. Hans Krebas har greppet där kort för mål. Nummer 7 Baron Max. Hans Krebas som har en bra chans på V75 som småningom. Här vinner med 7 Baron Max och Peter Andersson på banan tyckte att det här var en bra möjlighet. Och det var vart ju enkelt till slut. Ja, hästen såg fin ut faktiskt och provstarten också. Skötte sig rätt bra. Precis. De med bakspår kom rätt bra på det tycker jag. Det var ju många som hoppade direkt från början så det var inte så många hästar kvar. Resultat, lopp 2 V4, 2 lunchdubbens första avdelning Best Western Gustav Vasas lopp. Här går segern till 7 Baron Max, Hans Krebas. 2 mål nummer 10 Dante Band och 3 nummer 8 Calvados Zoneline. 7-10-8 ordningsföljden här i lopp 2. Hederspriset till hästens ägare är det här i lopp 2. Baron Max uppför av Christer Bodén i Brunflå. Och det är Stall Askebring och så handelsbolag som äger tillsammans med Hans Krebas som tränar och styr det till seger. 17:06 blev segertiden. Sportchef Kai Närinen kommer att dela ut priser här i lopp 2. Och det gör han just till Hans Krebas. Kalmar-tränare är han numera. Om du ställer dig bredvid mig där. Grattis! Tack så mycket! Kalmar-tränare. Sen hur länge? Ungefär 5 år tillbaka. Varför just Kalmar? Ja, Kalmar är en jättefin bana. De ville satsa då på en ung tränare. Så då var jag ung 5 år sedan. Så de frågade om jag ville bli Kalmar-tränare. Och sen hittade vi en jättefin gård på Blädingås mellan Alvesta och Vislanda. Så ja, sen det var jättefin gård. Så vi trivs väldigt bra där. För du är från Holland från början. Förlåt? Du är holländare från början. Holländare från början, så skötte jag en filial i Jägersro för en annan holländare. Han slutade efter 1,5 år. Och sen kunde vi eller gå tillbaka till Holland eller fortsätta själv. Och sen var det jag och min sambo och försöka det själv. Och du har haft ett bra år, tycker du? Jag har haft en jättebra år. Det är min bästa år hittills. Jag är ungefär 18%, 20%. Jag vill mycket loppen. Mycket olika hästar som har vunnit, inte bara en typ en D-team som Rapida som går bra. Det är flera hästar som har vunnit i år, så det är väldigt, väldigt bra. Säg något positivt om Baron Max. Ja, jättefin kämpa. Han satt fast med mycket kraft kvar sist i lördagsloppet på Jägersro. Så jag hade ganska bra förväntningar innan det här. Så han är en jättefin kämpa som är stark och han gynnar väl av som barn att det är lite mer krävande. Så han väldigt, väldigt stark insats av hästen. Välkommen hit, grattis. Ja, tack så mycket. Hans Krebas serverade Baron Max det absolut bästa av löpningsförlopp. Och segern blev ju ganska enkelt. Kör!
iväg till ledningen. Nummer 3 Joke C men snabbt kommer från springspår nummer 6 Rotation Hole, medan vi har galopp för Duo Nett, Bianca Hornline 4 Andy Fanny. Nummer 6 Rotation Hole är det som leder här in i den första svängen, följd av nummer 3 Joker CE. Nummer 5 Lövacans är där i andra spår, galopp för 3 Joker CE, galopp också för nummer 2 Dark Surprise. Nummer 5 Lövacans är på gång att ta över täten här efter knappa halvvarvet. Upp till 500 meter, nummer 5, Lövacans i ledningen. Börjar 500 meter på en 19,5. När han leder följd av nummer 6, Rotation Hall. Diskvalificerad nummer 3, Joker C, är Carina Granlund. Har vi luckan ner till nummer 9, Oso. Fram där i andra spår, nummer 8, Calvados Online. Med där bakom följer nummer 10, Dante Band. Där innanför nummer 7 Baron Max. Kommer här ur svängen upp mot passering 1000 meter. Nummer 5 Lövacans. Har täten efter ett varv på en 17 i överkant. 5 Lövacans följd av nummer 6 Rotation Hall. Vi har där bakom efter en liten lucka i andra spår 8 Calvados Online, invändigt 9 Oso. Sen följer nummer 10 Dante Band. Bakom Dante Band har vi nummer 7 Baron Max. Där invändigt nummer 2 Dark Surprise. Mindre än 800 meter återstår. 5 Lövacans. Har täten, närmar sig i andra spår. Gör nummer 8 Calvados Online. Med där bakom följer hela tiden 10 Dante Band. Och längre ner i andra spår också nummer 7 Baron Max. Så ser det ut när de har dryga halvvarvet till mål i Best Western Gustav Vasas lopp. 5 Lövacans i ledningen under press nu av nummer 8 Calvados Online. Med där bakom finns nummer 10 Dante Band. På gång i tredje spår nummer 7 Baron Max. De har mindre än 400 meter till mål nu. Det är övertag i andra spår för 8 Calvados Online. Med där bakom nummer 10 Dante Band. Längre ut i spåren nummer 7 Baron Max, invändigt nummer 5 Lövacans. De kommer här in på upploppet. Nummer 8 Calvados Online. Invändigt kommer 10 Dante Band. Längre ut i banan nummer 7 Baron Max. 7 Baron Max har ett litet övertag. 7 Baron Max. Hans Krebas har greppet där kort för mål. Nummer 7 Baron Max.